Hej och välkomna till Nachos och MMA. Jag heter Sebastian Wendel Martinez. Jag heter Omar Sanchez. Och mig känner ni från MMA-nytt som reporter, skribent och videoproducent i några år. Och Omar känner ni från... Ni känner inte mig, jag kommer direkt från soffan. Exakt. Och tanken är då att detta är MMA-nytts nya talkshow. Och tanken med just den här dynamiken är att jag ska ge perspektivet från någon som jobbar i industrin, som vet hur det funkar bakom scenerna. Och Omar? Jag ska ge det från en fanbase-perspektiv. Då jag har följt MMA många år. Ja. Yeah. Och vi är här då på Impala Streetwear i Malmö. Som har bland de fetaste kläderna ni kan hitta. Unika saker relaterat till Malmö, hiphop och så vidare. Allt möjligt. Bland annat den här t-shirten som är gjord för den svenska boxaren Sven Forling, a.k.a. Benton. Mm-hmm. Och vi kommer ha han som, han kommer vara en av de framtida gästerna här. Hon vet inte om det än, men Panik Hansad kommer också vara en av gästerna. Och jag ser fram emot det där. Ja, verkligen. En av deltagarna i Ultimate Fighter, sista säsongen. Wow. Förhoppningsvis tagit sig till final. Håller tummarna. Vi får se. Och ja, vi kommer då ta upp relevanta ämnen som ja, vi tycker är roliga, helt enkelt. Yeah. Och ge lite av ett annat perspektiv, kanske det som inte tas upp på MMA-podden och det som inte får lika mycket spridning på det sättet. Så ja, med det sagt så kan vi sätta igång. Vi lever i eran av money fights, super fights, mega fights, bum fights. Alla typer av konstiga fights som är osportsliga. Och då har vi då GSP, George St. Pierre, wow, ryktas möta Khabib Nurmagomedov. Omar, som fan, vad tänkte wow du när du såg detta dyka upp på MMA-nytt? Jag tappar min haka. Jag tappar min haka för att det är alltid en ära att se GSP slåss. En legend i sporten och en ambassadör för UFC, alltså verkligen. Och nu när vi har Khabib som är nummer ett i världen så kan jag inte bara säga att all ära framåt för GSP som vågar ta det här, för att han möter en björn rakt av. Och det fick vi se mot Conor. Ja, yeah. Ja, yeah, så alltså Conor klarar sig lika bra som Leonardo DiCaprio i The Revenant. Alltså, det var djurigt fight. Krypa därifrån. Vad tror du Khabib satt igen i örat? Björnljud. It's Papa Bear, bitch. Nej, men det är, alltså detta är en fullkomligt ologisk match. Av rankningsperspektiv, för alltså sportsligt perspektiv, det är fullständigt ologiskt. Visst, man kan föra argumentet att okej, men GSP, han har ju ändå inte förlorat sin titel. Han blev fråntagen mellanviktstiteln efter att han slog Michael Bisping. Men jag tycker att ska man köra någon form av superfight så känns det mycket mer logiskt att köra mot Tyron Woodley eller mot Robert Whittaker. Jag håller med. Det håller jag med om. Och jag menar, nu det enda man gör nu, alltså lättviktsdivisionen är redan, alltså det är kö, alltså det är liksom, det är som risk, alltså det är som trafiken i Moskva, alltså kön till titeln är så oerhört lång att det är liksom skrattretande. Och speciellt nu när de väljer fighters som är pensionerade också ju, alltså det är ju det att om jag hade varit en fighter och varit några, alltså om jag hade varit långt bak i kön, det är ju inte, hur kul är det att sitta där och se andra människor få titelchansen när du står och slåss och du kämpar röven av dig egentligen, men de ger det till någon gamling som är en legend, såklart, alla ära till dig, Ove, men du vet, alltså GSP, om du tittar på detta på svenska, så ja, exakt. No offense liksom. Ja, men exakt, om du har lärt dig svenska tills dess. Nej, men ja, det är ganska ologiskt. Och jag menar, just lättviktsdivisionen, det kryllar av talang. Alltså, jag tycker varenda fighter i topp 10 hade kunnat vara en mästare i en annan organisation. Så ja, det är ologiskt. Det finns än så länge bara rykten. Jag tror och hoppas inte att det kommer hända som nästa fight i alla fall. Tony Ferguson har gjort sig väl förtjänt av det. Men det är någonting vi kommer återkomma lite till i ett av de nästa segmenten. För att ja, vi har då lite olika segment, samtalsämnen och så vidare att ta upp. Och med detta sagt så ja, vi har nog inte så mycket mer än att säga att det är kul match, men... Kul match? Hur tror du den slutar? Den är svår, alltså. Det är inte alla som klarar av att slåss mot en björn. Det är... Alltså, de kör ju garanterat 5 ronder. Ja, det måste det vara, ja. Det kan inte vara någonting annat i main event. Jag tror fan ta mig Khabib. Jag tror Khabib. Och jag har inte sett Khabib förlora. Och jag har sett GSP förlora. Det är bara det som egentligen gör det för mig, att jag måste satsa på den hästen som har en winning streak. Ja,
Ja, alltså jag tror också att han kommer tillbaka efter en lång period. Det blir ju, ja, alltså det blir ju förmodligen i under weltervikt skulle man säga. Oh ja. Vilket då kan fram, alltså visst han kanske går runt på lite mindre nu än man gjorde innan, men trots det, jag vet inte, det känns som att det är, alltså stående, inget snack om saken, då är GSP bättre, men det finns ingen anledning för Khabib att hålla det stående allt för länge mer än att göra som man gjorde med Conor. Att skrämma upp honom, få in det där över hans höger och sen dyka på en nedtagning. Så. Ja, det är så perfekt plan att det är bara att köra. Hi, I'm Mark Munoz and you're watching MMA Knit. So it's going to be a war. And I'm not expecting anything less than that. What I could see in his eyes, man, he was trying too hard. It doesn't impress me. Så nu till, vi lever en konstig era av MMA. Förr i tiden bytte folk sådana små kulor, sen så blev det POGs, sen Pokémon-kort. Mortal Kombat, POGs, alla möjliga. Ja, jag hade också de Mortal Kombat-POGs, det var ju plast. Det var bra kvalle. Man kunde köra dem i regnet. Nu byter de, alltså MMA-fighters. Demetrius Johnson har bytts bort mot Ben Askren. Ja, och man, återigen som fan, alltså vi hade hört lite om det här bakom scenerna, om att det skulle hända och att det återstod liksom att folk skulle skriva på kontrakt, alltså, och sånt. Men ja, vad tänkte du? Jag hade ingen aning man kunde göra så. Alltså, visst, sport, man tradar, man gör trades, fotboll, amerikansk fotboll, basket och så vidare. Men jag hade ingen aning man kunde göra det i UFC. Så nu när de har bevisat att man kan göra det i UFC, då är det som att de har öppnat en dörr för en helt ny grej där man kan ta utomstående fighter som kan komma in och slåss. Så på ett sätt, jag tycker det är hur bra som helst, chockande visst. Och ja, från en fans perspektiv, jag hade ingen aning vem Ben Askren var, alltså rakt av. Mm. Men nu när jag kollat tillbaka och kollat vad han gör, all ära till killen och visst förtjänar han en plats i UFC. Men ta inte DJ från oss. Seriöst. Fast jag tycker att en av våra skribenter, Mattias Andres, han hade en jävligt bra poäng i att han sa typ alltså att Ben Askren hör inte hemma i ONE och Demetrius Johnson platsar inte i UFC. Och anledningen till det var att UFC har ju börjat köra på det här skitsnack. Vill du få stora matcher, vill du få bra med pengar, så ska du liksom sälja pay-per-views, du ska få en massa jävla retweets och så vidare. Så de menar att DJ inte gjorde en massa pengar? Nej, det gjorde han inte. Men det är också för att UFC inte marknadsförde honom rätt. Han är inte en sån, alltså, trash talker. Nej, han är så ödmjuk man, alltså jätteödmjuk. Men det är ju den perfekta martial arts-fighten. En fighter ska vara ödmjuk i vad jag tror, eller vad jag känner. För jag har en sån gammal koncept på Bruce Lee som står, alltså, väldigt ödmjuk och väldigt så tillbakalutad stil. Och allt det här som Conor McGregor kommer med, visst, det hypar, det ger pengar, men jag vet inte. Jag diggar DJ och jag tycker det är så synd att vi kommer att förlora honom i USA. Alltså jag tror inte han tycker det. Nej, tydligen inte. Han är rätt nöjd, han är rätt glad med detta. Ja, men det är just det, han har inte fått den respekten. Alltså han slog Anderson Silvas rekord för titelförsvar och behandlas inte alls som en mästare av den kalibern. Alltså typ Conor McGregor har inte vunnit en match i UFC sedan 2016. Han får mycket mer uppmärksamhet och uppvaktning än vad Demetrius Johnson får. Medan Ben Askren, det finns inte så mycket han kan göra i ONE. Alltså han kan inte gå runt och snacka allt skit han vill. Alltså typ, han har snackat skit till UFC-fighters under flera år. Han inte varit i UFC. Är det ett sätt för honom då för att försöka komma in eller göra sig relevant? Det är ett sätt att flöta sig in. Liksom skapa en beef med någon UFC-fighter så kommer folk vilja se det. Typ. Men ja, vi får se. Tomma nachos. Alltså, du behöver inte säga två gånger till mig. Tomma nachos. Jag säger till folk att köpa nachos. Men speciellt om ni kollar på den här showen så borde ha lite nachos till hans. Rico salsa, no? Ta super rico, grazie. Så med det sagt, Eddie Alvarez har också nu gått över till ONE. Snubbe kan slå rekord, vinna titel i Bellator, UFC och ONE, vilket hade varit historiskt. Är det därför han gör det? Nej. Tror du inte? För att han försökte typ så claima att han var en av de bästa i UFC. Mm.
Underground King och allt det, ja. Och visst, han hade en jättebra run. Han slog jättebra fighters. Jag tycker inte att han hade så bra run, om jag ska vara ärlig. Alltså, han hade ju en bra run egentligen. Han tog ju sig upp dit han gjorde ju, av en anledning. Har du sett matcherna som krävdes för att ta sig till titelmatch? Jag har sett några av dem. Jag har inte följt hans början av hans karriär. För då känner jag faktiskt inte igenom honom. Alltså, det var Propovan. Ni som inte vet, det är typ insomningsmedel. ni som inte har ångest till och från. Ja, exakt. Kolla i allvarligt. Nej, men alltså typ, mot Gilbert Melendez och mot Anthony Pettis, alltså, det var inga jätteimponerade matcher. Jag tyckte hans absolut bästa prestation, det var mot Rafael Dos Anjos. Jag tycker han har aldrig sett så bra ut i UFC som han gjorde där. Alltså, han blev ju liksom skolad av Conor. Det blev han. Alltså, det... alltså nästan som en sparring. Alltså, ja, men verkligen. Alltså, det var verkligen, alltså, det var så stor skillnad mellan två fighters att det var orättvist. Men jag minns, det var som första gången jag sparades med min thai-boxningstränare, för att jag hade kört lite för hårt mot någon av de andra, så skulle han typ lära mig en läxa. Det sjuka var, han använde inte sina slag, bara sparkar. Yes. Bara för att komma ut mig. Han är en ödmjuk man nu. Ja, exakt. Förlåt. Ja, ja. Nej, men så nu när vi vet att MMA-fighters är i princip som Pokémon-kort och de kan bytas ut, så är det precis vad vi kommer att köra på i nästa segment. Yes, och välkomna tillbaka till Nachos och MMA. Och som jag sa, nu kan vi tydligen... kan MMA faktiskt bytas lite hur som helst. Och därför har både jag och Omar tre förslag på byten mellan olika organisationer som vi gärna hade velat se. Hata inte. Ja. Dela hellre med av era egna byten mer än att kalla oss för idioter i kommentarsfältet. Men det får ni givetvis också göra ändå. Jag är bara mänsklig. Ja. Så Omar, du kan få börja med ditt första byte. Mitt första byte... var faktiskt rätt, alltså det var någonting jag kom på med detsamma, och det är en fighter jag inte tycker förtjänar en plats i UFC. All ära, han är en jättebra fighter, men det är Colby Covington. Jag tycker det han gör utanför... Före detta interimmästare. Till och med, alltså, men nej, that shit don't fly here. Visst smutskasta en fighter. Men när du smutskastar hela hans land, eller du gör det på, alltså du tar det utöver den gränsen. Det där jag känner att håll det ändå professionellt. Alltså det är ju fortfarande ett arbete. Om ni ska gå in och banka varandra. Men om du vill vara den nästa Conor McGregor och vara en trash talker och prata skit, gör det rätt. Conor gjorde det rätt. Men det är därför folk, vad jag tycker och vad jag känner, så tycker ju folk inte om Colby på grund av att han är... Om han är en sån älskar och hata. Men typ, liksom. Yeah. Han är Kardashians liksom. Så min första trade, Colby mot faktiskt Michael Venom Page. Många har velat se Michael MVP, ja, i UFC. Han borde ha varit i UFC några år sedan faktiskt. Mm. Så jag förstår inte varför de inte tar in honom. Men nu, han kommer ju dra in pengar. Han är ju en spännande fighter. Han. Som han är nya, Israel Adesanya. Mm. Jättespännande fighter. Jag tycker de har samma stil. Så vem vill inte se flying kicks och spinning wheel kicks och istället för att stå två björnar stå och brottas, du vet. Ja, ja. Men alltså, jag håller med dig. Jag hade jättegärna velat se MVP i UFC, och enda anledningen är nog kontraktsituation med Bellator, men kontrakt kan diskuteras, som vi märker av. Jag har också ett liknande byte mellan Bellator och UFC, och då hade jag velat ta in före detta Bellator-mästare Andrei Korishkov. Som vi såg spöra skiten under Benson Henderson. Det var äckligt. Alltså, det var också typ spörgensession. Alltså, ja, nej. Jag tyckte synd. Jag tände ett ljus för honom efter det. Jag ska vara ärlig. Ja, men det var verkligen, alltså det var klockren misshandel. Alltså, ja. det var spel mot ett mål. Och jag säger, ta in honom och byt ut Shogun. Och detta säger jag som ett enormt stort Shogun-fan. Har älskat han ända sedan Pride. Men helt ärligt, jag tycker inte han har mycket kvar att göra i UFC:s lätta tungviktsdivision. Jag tycker han kan joina Rampage och Wanderlei Silva och liksom alla de i Bellator's lätta tungviktsdivision. Där är det lite mer spektakel. Chael Sonnen också. Chael Sonnen, ja. Han kan få rematch mot Chael. För att jag menar, just nu jag ser
Jag ser typ ingen i topp 10 som jag tror Shogun kan slå. Nej, och jag håller med där faktiskt. Jag ser inte honom klättra upp i trappan där. Ja, nu ska han möta Tyson Pedro. Alltså, jag tror det enda alltså, Shogun har att liksom få ut från sin UFC-karriär nu, det är hjärnskakningar. tyvärr. Nästa fight sagt, kommer han gå in med hjälm. Ja, men alltså typ låt han. Alltså. Nej, jag tror han har gjort sitt i UFC. Ditt nästa byte? Mitt nästa byte är lite si och så. Jag valde faktiskt en person som jag tycker är sjukt spännande. Och det är faktiskt Gabby Garcia. Hon är... Spännande av vilken anledning? Hon är ett djur. Hon är ett djur. Alltså, har du sett hennes axlar? Alltså seriöst. Så jag tar Gabby Garcia mot en person jag faktiskt återigen inte tycker förtjänar sin plats. Och det är... Radamie, vad heter hon nu? Jermaine Radamie, hon holländare som inte ville slåss mot Cyborg för att hon, ärligt talat, hon var för rädd. Och jag vill se Cyborg mot Andy Garcia. Det hade Andy varit. Garcia? Förlåt, Andy Garcia, förlåt. Jag tvingar inte in dig någonstans. Men Gabby Garcia. Tror mig, han vill inte möta Cyborg. Inte jag heller. Inte jag. Hey, det hade kunnat köra ett tag team du och jag. Exakt, vi tar en arm var. Så det är Gabby Garcia mot Cyborg. Fan, det här. Mot Cyborg, exakt. Ja, alltså, det är helt ärligt. Ja. Och det är money fight. Och UFC är nog på väg åt freakshow-hållen. Visst, liksom, så. Gabby Garcia måste kanske gå ner en 40 kilo. Ish, 30 kilo. Ish. Ja, jag tror hon snittar 105. De får göra open weight. Jag tror hon snittar 105 kilo och 1,87. Mm. Så, och visst. Det är efter att hon gick ner i vikt. Efter. Ja. Så, men det hade varit spännande. Ja, men absolut. Jag tror många håller med om att de är lite trötta på Jermaine de Randamie också. Mm. Alltså, och hon har hyfsat, alltså jag tror hon har väl inte slagit en alltså förutom Holly Holm då som var jävligt tight match, hon har inte slagit någon nu sett som har en minst. Alltså hon hade en jättebra, var det kickboxningskarriär eller? Ja, hon hade en jättebra karriär. Ja, så många holländare liksom. Alltså grym karriär, men bara inse att du måste slå Cyborg. Och hon har inte tävlat heller på hur länge? Alltså. Oh, mer än ett år. Ja, men det är också klockrent byte. Ja. Mitt nästa är kanske lite otippat. Jag skulle vilja att UFC byter bort Chad Mendes. Trefaldig titelutmanare, men också åkte fast av USADA. Det chockar mig. Gjorde det? Lite ändå, han verkar så snäll. Så snäll person, helt så ödmjuk. Och... där får jag se. Ja, alltså det kan hända då man minst anar. Don't do drugs. Alltså, typ, vem var det som åkte fast för weed som var helt otippad? Typ Thiago Silva. Yeah. Jag bara typ, va? Röker han? Alltså, han känns alldeles för stressad och irriterad. För att, liksom... ja, faktiskt. Nej, men så jag säger, byt Chad Mendes från UFC till PFLs Ray Cooper den tredje. Jag vet inte hur bekant du är inte med... Inte så bekant, men... Han har faktiskt bara gått 4 matcher i PFL, men jag tycker han har tagit deras division med storm. Han är deras nummer 1 rankade weltervikter just nu. Det är så. Han har knockat Jake Shields 2 gånger. Han har 4 matcher i PFL. 3 av dem har vi vunnit på knockout i första ronden. En av dem på 16 sekunder. Och den andra var i andra ronden. Så, och du ville byta här mot Chad Mendes. Ja, jag tycker Chad Mendes också är lite sådär. Han har gjort sitt. Va? Visst, han kan slå Miles Jury och sådana sådär. Jag hoppas inte du träffat Chad Mendes idag. det har hänt innan. Jag har träffat den innan. Men jag minns när jag såg att han blev toknockad av Frankie Edgar. Alltså, jag var lite sådär typ, jag har svårt att se Mendes komma tillbaka till sin glansform. Jag kan lätt se han sälja mycket i PFL. Speciellt som deras fjärdeviktsmästare. Stor fanbase i Kalifornien. Mm. Han är någon som, alltså, för så som UFC har inte så mycket nytta av han just nu, mer än måttstock. Inte just nu som det ser ut, nej. Yeah, alltså, har så många andra. Alla sådana unga fighters, Zabit vill möta han, Renato Moicano vill möta han. Och vad säger det egentligen? Alltså typ att de ser en av en stepping stone, och tyvärr jag tycker han har blivit det lite grann. Nej, jag håller med. Det var ett bra byte som jag hade där faktiskt. Ditt sista byte? Mitt sista byte kör jag faktiskt med UFC:s Yair Rodriguez. Jag tycker Dios som mio. Jag vet, mexare, grande mexica, jag vet, men nej, det känns som att det är dags för honom att hitta ett nytt ställe, för att han hade sin chans att gå och slåss, han skulle slåss mot Sabit var det. Eller han fick chansen att slåss mot det. Han tackade nej. Fast det var också, det var inte rätt att tacka till Nate matchen, det var att han ville ha mer betalt för att gå main event. Och det, du vet, jag tycker det är rättfärdiga. Bara på dig skorna, gå ut och gå med dig. Alltså, vad ska du stå här och kräva grejer? Du ska möta Sabit.
Och Sabit är en person som alla vet är en person som är up and coming, kommer att vara någon gång en mästare. Så skit i att ta de här extra pengarna, skit i att ta näst sista fighten eller sista fighten i galan. Gå in och visa honom att du kan vara en, att du är en bättre fighter än honom, så kommer du få allt utöver garanterat. Men när du säger nej till en person som är up and coming, pass på dig. Så pass på dig, Jair, jag byter dig mot Christian Lee. Christian Lee of One Championship. Of One Championship. Ung, hungrig och jag ser att han vill. Och men kan en mexare sälja i Asien? Alltså, ja, faktiskt. Det okej, okay, hans stil hade faktiskt kunnat hans sälja på månen. Han är verkligen liksom unik, du vet. Yeah. Alla hans grejer han gör, hans spinning shit och allt. Supergrim kille. Men jag vill se någon som är hungrig och jag tycker Christian Lee är hungrig. Han är ung. Passa på han nu innan han blir skadad eller någonting. Jag hade tippat på om du skulle ta någon från One Championship, hade jag trott på Martin Nguyen. Ja, dubbelmästaren. Jag vet, jag satt och tänkte på honom också, men jag tänkte det kändes lite som the obvious choice. Så därför tänkte jag, du vill vara hipster i det. Precis som den andra chilenaren Mattias Andrés som alltid skulle vara hipster. Grande Chile mierda. Så du vet, det är så där jag känner att nej, ge den här killen som är hungrig en chans och bevisa sig. Annars så har ni Johan som Sebbe pratar om. Som jag inte kan uttala hans efternamn tyvärr. Njum. Alltså det är bara för att min flickvän är vietnames som jag vet hur man gör. Omtvinga. Ja, typ. Skitsvårt språk att lära sig. Fy fan alltså. Det är liksom typ, de säger typ någonting och jag upprepar alltså i mina öron exakt som det låter. Men de bara, typ, nej, det betyder sopa. Jag bara... Jag säger hans namn så som han sa det till mig. Det är ljuden, det är tonen. Alltså varje vokal är åtta olika toner. Det är farligt, det är farligt. Okej, mitt sista byte är då två liknande snubbar. Veteraner, kommer från Rysslandhållet och tungviktare. Jag tycker att Andrei Arlovski har gjort sitt UFC. Jag håller med. Speciellt nu när han förlorade mot Shamil Abdurakhimov, alltså typ en av de tråkigaste fightersarna i tungvikt, helt ärligt. No offense killen, men jag hade fan tagit en match mot Shamil. Ja, klart. Alltså det chockade mig att han inte vann den matchen. Så du vet, därför känner jag att nej, jag kan hålla med sig där. Andrei, det är dags för dig. Om inte du skaffar den gamla frisyren du hade sist. Ja, den och där. Den här pitbull, har han fortfarande det tandskyddet? Jag tror han har det, men det är frisyren som gjorde det mest för mig i början. Faktiskt, så bring that back. Ja, om man inte gör det så, ja, det är igen lite om en sån här shogun-grej. Alltså, jag vet inte hur mycket mer Arlovski kan göra. Alltså du vet, efter en viss ålder det går neråt. Typ. Så han gjorde faktiskt vånansvärt bra av sig mot Taito Iwasa. Mycket bättre än vad jag trodde. Men sen dess, alltså, ja. Jag tror han chockade sig själv där. Ja, han chockade alla. Jag tror han gick och dansade efter att han kände sig, jag är på G idag, du vet. Jag är på G. Det är det jag menar. Jag blev inte knockad första runden. Som jag brukar bli. Vi ska gå ut och dansa. Typ så. Ja, jag är fett. Jag säger, byt han mot Bellators Sergej Karitonov som precis knockade skiten ur Roy Nelson första gången. Jag missade den fighten. Alltså, det var inte lång, du hinner se det på hela highlightsen. Första gången jag tror 3-4 minuter in, någonting sånt. Wow. Såg bra ut. Snubbe som är lite ojämn, men som jag tycker när han får till det, fan, han kan do some damage. Och jag tycker UFC nu när de har debuterat i Ryssland, de vill ha lite fler fighters åt det hållet. Arlovski i Ryssland floppade ganska grovt. Hans mamma är ryss, men han är född i Vitryssland och yeah, whatever. Men nu när de vill expandera i den riktningen, jag tycker Sergej Karitonov är en jättebra fighter att ta in. The way to go, jag håller med. Och ja, ni får se till att dela med er av era byten som ni hade velat se mellan UFC, Bellator, One Championship, PFL och så vidare i kommentarerna nedan. Och tills dess så går vi till nästa segment. Så, välkomna tillbaks, och medan vi var i reklampaus så tog jag om att passa på att kolla lite Twitter, Insta, lite sociala medier. Vi lever i en social media-ålder. Ni kan följa Omar på Omkes7 på min Instagram. Och på Twitter, Instagram heter jag Wendel Martinez i ett ord. Men det finns mycket annat att ta oss igenom vad gäller sociala medier och sådant. Ben Askren har ju skapat en hel del rubriker.
Så vi kan börja här med att kolla på vad han skrev till Darren Till. Hey Darren Till, you feel like going on a losing streak. Då referens till att jag han förlorade nyss. Förlorade mot Woodley, hans första förlust någonsin, men yeah, okay, whatever. Och Till svarar, who the fuck are you? I had one loss. Don't be thinking you're gonna come over here and ruin everyone. Trust me, I would knock the curly hair out of your head, you hillbilly. Jag diggar det. Jag diggar det. Hillbilly. Det diggar jag. Jag diggar Darren Till. Jag tycker Darren Till, han är sjukt spännande. Han är real, som han är helvete. Sjukt spännande. Mm. Och som sagt, Ben Askren, vem är du? Bevisa det. Visst, han har bevisat sig i alla andra, men... Varför går du på Darren Till? Alltså, yeah. Vad menar du? Jag kan säga så här, det är för att han ser han som en enkel match. Han ser han som en lång stand-up fighter som man kan ta ner, banka ut. Kanske inte jättelångsökt, men samtidigt, jag tror inte att Askren har mött en striker av den kalibern som Darren som Till har. Darren Till. Så jag, för det första, jag gillar den You Hillbilly. Mm. Jag diggar det. Speciellt när en britt kallar en amerikan för Hillbilly. Ja, alltså det är lite som typ, jag vet inte, alltså, som N-word fast för, mellan amerikaner och britter. Exakt, det är, de diggar inte varandra riktigt mycket, du vet. Så de lägger in såna Hillbilly-grejer, du vet. Sen nästa på social media. Vi kan hoppa här till Ali Abdelaziz som har blivit en... alltså han har fan blivit den största trash talkern på Twitter. Alltså, vem är Ali Abdelaziz? alltså, jag vet bara att han är en manager. Ja, men okay? Det är det. Det är det enda jag vet han är. Och sen så, han går runt och pratar som att han kan slå folk. Det vet jag ju fan. Men han är en manager. Hade du varit min manager, jag hade bett dig snälla, bara håll din... Ja, låt mig sköta trash talket. Exakt, eller det, sådär. Gör det inte värre för mig och... Kalla inte El Kukui på mig, mannen. Vad fan? Vad säger du det? Alltså. Ja, men det kommer vi till. MMA Junkies, George Costanza? Eller nej, det är Seinfeld. Okej, Garcia? Not sånt. Ja, ja. George någonting latinamerikanskt. Ja, ja. Han skriver då på Twitter, Khabib versus Tony in Moscow. Och detta skrev han april 2016. 16. Men i alla fall, nu kommer Ali Abdelaziz och leker dum Tony Who. Ja, alltså snackar man om en Tony i UFC, speciellt någon som skriver man om titeln. De flesta vet vilken Tony man har. Han vet mycket väl vilken Tony. De har stått där fem gånger. Eller fem gånger som fighten inte blev av mellan han och Khabib. Fyra. Fyra gånger har den inte blivit av. Så den här mannen Ali, han vet 100% vem ni pratar om. Han vill bara stir some shit up. Och det är det jag inte med... Gör inte det mot El Kukui. För den mannen El Kukui, han lever i din garderob och under din säng. Okay? Han kommer att dyka upp när det är som mörkast. Och i tre riktigt dåliga filmer, Boogeyman. Ja, väldigt dåliga filmer. Men det är inte en man att leka med. Och då svarar Tony Ferguson med en bild på sig själv. Och då skriver Ali Abdelaziz, you're a good guy and you deserve a big fight. You should fight Conor or Nate or Gaethje or GSP. I'm a big fan and love watching you fight, but you're one of the easiest fights in the top five stylistically for the Eagle. Jag håller inte alls med. Det är inte ett dugg. So, what? Så han verkligen... What? Yeah. Jag tycker till exempel att Kevin Lee är mycket lättare match liksom för Khabib. Kevin liksom. Lee vem? Alltså, har man en Kevin vem? Alltså förstår jag menar du? Kevin Lee, all ära, jättebra fighter, visst. Men alltså kom igen, sluta. Inte El Kukui. El Kukui, det där är, han är The Grim Reaper. Alltså, yeah. Du vet. Snacka inte skit om den mannen, okej? Okay? Jag tycker också det är ett konstigt... Jag fattar inte vem som vinner på att liksom Ali Abdelaziz ska disrespekta Tony Ferguson. Mer än att de bygger upp en match. Men alltså, behöver den, alltså, det är liksom pound for pound mest cursed matchningen som någonsin gjorts. Alltså, det enda som saknade är att flygplan ska börja störta för att förhindra matchen. Det var liksom. Väl att ena gången så var Tony skadad och sen så var det Khabib som backade ur eller inte klarade av vikten eller vad det var. Ja. För att han käkade en tiramisu. Ja, det var någonting sånt. Det blev dålig i magen. någonting sånt. Liksom. Ah, jag vet inte. Men låt El Kukui vara mannen, okej? Okay? Ja. Sen så har vi, alltså jag vet, detta är som typ när två skurkar möts, alltså typ, jag vet inte, Magneto slåss mot Juggernaut eller någonting sånt. Colby Covington ger sig på Ben Askren. Och jag måste säga, detta var visserligen inte på Twitter, det var via en intervju med Flow Combat, men
Ja, alltså Colby säger vi då det här om Ben Askren. That needle dick can't get 15 people into an Asian bingo hall. They gave him away for a midget, for Christ's sake. There's levels to this shit. There's levels to this shit. Lyssna, jag diggade Colby på 5 öre, men han kunde inte ha lagt det bättre där. Alltså seriöst, there's det levels. Det är bingo hallen, alltså det. Alltså lyssna, det finns levlar, okej, okay, till detta skitet. Så nej. Jag kan hålla med där faktiskt. Han skrev ganska mycket mer, men det var utan tvekan. Alltså, det bästa. Det bästa. You needle. Och sen så har vi veckans mest kontroversiella klipp. Mike Perry, han är... Alltså jag tror inte han menar ont. Alltså jag tror inte han har gjort det sen start. Jag tror bara... Han är bara inte helt där. Alltså, han bor i USA. Och i USA så är det väldigt, väldigt fint lagt att det är... fördomsfullt att bära någon annan kultur eller vad den är på det sättet som han gjorde med de här dräkterna. Ja, yeah, alltså han skulle möta cowboy, han spelade på cowboys indianer. Exakt. Det fanns ju då några kommentarer på MMA-nytt där många ifrågasatte, liksom, de tycker inte det var rasistiskt och så. Var han kanske full? Nej. Han dricker inte än en fight. Inte så här. Nej, tätt inpå. Jag hoppas inte han var full och höll i en jävla yxa och kastade den. Så det. I så fall undrar jag verkligen hur de styr saker på Jackson Wink. Alltså. Men alltså, jag tycker det är väldigt lätt för typ vita svenskar att säga typ, ah, men vadå, det är bara roligt nu. Men alltså, det är lite grann som att typ se på liksom, alltså, en naturkatastrof, alltså en tsunami i Japan och säga, ah, men vadå, jag tycker det är torrt här. Jag är inte blöt. Alltså det är ju en åsiktsfråga. Så det är ju helt och hållet. Hur mycket kan amerikaner om liksom amerikanska indianer, deras kultur och sådana saker? Sjukt, men inte mycket egentligen. Alltså, väldigt lite. Alltså, väldigt lite. Har du någonsin sett en indian i Sverige? Ja, jag tittar på en nu, mer eller mindre. Massa menos, si. Mer eller mindre, du vet. Lite mapuche, ja, lite maya. Men, jag fattar vad du menar, ja. Men du har en poäng faktiskt. Och det är lite det att typ anledningen till att vi inte ser det är för att de blev nästan utrotade av folk som Mike Perry och sjukdomar och sådär. Och som sagt, jag tror inte Perry menar illa. Jag tror inte han försöker vara rasistisk eller så. Jag tror inte han är så pass smart att veta att han på något sätt gör illa. Ja, men exakt. Det känns som att man genuint saknar sådär lite intellekt på det sättet. En eller två boxar för mycket i ansiktet. Ja. Som man får stört med hans hjärnceller. Men liksom, ja, det är så, alltså, att säga, men jag ser inte detta som rasist. Alltså, jag kan säga rakt av, kanske för att jag bott i USA och sådär. Så fort jag såg det, jag bara... Det är lite så, du vet. Men det är för att man har ju gått igenom en viss historia. Alltså, det är typ så när min farfar blev full på jul och ska börja snacka om invandring. Man, snälla låt bli. Jag vet att du menar bra, men du kommer säga så mycket fucked up saker. Ja, exakt. Jag håller med där. Vi snackar, men jag tror inte heller han förstod helt och hållet på hur pass... grovt egentligen det han gör är. Ja. Yeah. Och visst, alltså... Ja. Och för de som typ undrar om indianer faktiskt tog illa upp, jag hittade faktiskt en kommentar från en Miss Lausa. Janelle... Ja, någonting. Hon är en indianartist nominerad för typ Native American Music Awards. Och hon skriver så här: "No politically correct policing here. Dressing like this is racist, period. Our culture is not a costume or a joke. We are people, not a cartoon character or a novelty. Officially sending out the memo, stop using us." Men det är ju typ, det är lite alla kämpar för. Typ afroamerikanska, de kämpar ju för att man inte ska säga ett specifikt ord. Alltså man kämpar för sina rättigheter. Alltså. Och det är det jag tycker att man ska göra, så som en Native American eller som en indian. Man kämpar för det man har i sin kultur. Alltså jag skulle vilja dra parallellerna. Typ se att Mike Perry skulle möta en före detta polis. Mm-hmm. Så väljer att han tar på sig, klär sig som en typ svart gangster och ska köra typ för polis som en svart ungdom. Det hade varit lite den typ, okej, jag fattar, för att han skrev, oh, I respect, bla bla bla. Ja, men det är inte din kamp att föra. Mm. Liksom det. Jag fattar hans grej. Cowboy Cerrone är en cowboy. Och sen så han ska vara någonting. Jag fattar. Det är en, alltså, som sagt, jag tror inte illa menet. Alltså, han hade nog en bra rolig tanke bakom. Han det, kan men... inte hjälpa att vara IQ-befriad. Ja, exakt. Typ. Ja, och det är ungefär så långt vi vågar gå i Twitter-sfären. Så innan vi avslutar... Stora saker på G i december. Ooh.
alltså matchen som alla svenska fans har väntat på. Äntligen rematch. John Jones mot Gustafsson. Nummer 2. Utan att någon av dem är mästare redan. Vilket borde innebära mer rättvist bedömande per rond. För att många har diskuterat liksom första mötet. Att Gustafsson borde vunnit de tre första ronderna. Om det hade varit liksom... Jag säger bara en sak. If he dies, he dies. Okay? Det är det enda jag vilken säger. Vilken av dem? Jag bara menar att Gustafsson, gå in och gör jobbet nu. Okay? Få gjort det. Knocka hand. Satsa inte på att ta det hela vägen. För en person som John Jones, han kommer aldrig förlora på poäng. Du måste knocka honom. Så if he dies, he dies. Ja, jag säger kör på så hårt som möjligt. Alltså, nästan exakt samma taktik som första matchen. Noll respekt från start. Ja. Idealt ta ner honom inom de första 30 sekunderna. Men så du sa ju Gustafsson mot Glover Teixeira. Alltså vilken, alltså jag tyckte fotbollsvåld. Alltså jag tyckte att jag aldrig sett Gustafsson vara så klinisk. Alltså han lade så, alltså jag har inga ord, men det han visade i den fighten var verkligen den, alltså Alex har potential att vara världsmästare. Verkligen. Det har han. Så alltså jag hade folk som typ jag inte snackat, du vet Ali 1 resas Ali. Ja, självklart. Ja, han smsade mig när jag var uppe i Stockholm. Alltså för ingen, jag hade inte snackat på typ 2 år kanske. Han bara typ mannen Gustafsson, jag bara typ ja, alltså aldrig sett en bättre prestation. Hade jag varit Alexander Gustafssons tränare eller vän eller någon i hans omkrets eller någon nära honom, jag hade bett honom gå in på repeat och kolla den fighten du gjorde mot Glover Teixeira. Yeah. För du gjorde någonting rätt där. Jag vet inte om det var dina uppercuts eller att du hade... Vad det än var, du gjorde någonting rätt där. Yeah. Så snälla gå tillbaka och kolla det, för att jag tror du har en stor chans mot John Jones. Ja, yeah, alltså med den formen, det enda jag tänker det är liksom typ... Vet man hur ren Jones kommer vara? Han borstar säkert inte sina tänder utan han går ut. Han är inte ren. Han borstar tänderna med amfetamin. Medan han kör en bil. Yeah. Mot enkelriktad gata. Det är inte enkelt att vara John Jones just nu. Men nej, jag håller med där. Tyvärr Jones, du har förtjänat det. Han har förtjänat det. Men visst, The Goat, han har förtjänat det. Yeah. Så, nej. Ja, jag extremt gärna match. Jag vill faktiskt komma lite närmare innan jag tippar helt. Jag vill se lite deras form. Jag vill se lite hur de ser ut, pratar, tränar. Innan jag stämmer helt, för att jag menar, jag kan... Alltså jag kan även inte liksom i min position se rakt av jävla Gustafsson utan tvekan. Liksom. Nej, jag måste se på det lite realistiskt. Man, alltså. man måste ju lämna känslor utanför. Ja, och kvitta hur mycket man vill att en person ska vinna, så måste man se det ur ett väldigt logiskt perspektiv. Finns en anledning till varför jag aldrig sett Anderson Silva vinna live. Nej. Det oavsett vad jag har tippat. Yeah. Alltså en kompis till mig, han tror att jag liksom har gjort en förbannelse på Anderson Silva. För att jag såg han 2 gånger mot Weidman. Jag såg han mot Bisping. Och jag såg han mot Diaz som han visserligen vann först. Men sen så ändrades det till no contest. Så jag har faktiskt aldrig sett Anderson Silva vinna. Så sorry Anderson. Is not normal? Nej, konstigt. Nej, men jag kan inte riktigt tippa en vinnare på förhand. Jag vill inte tippa en vinnare i förhand. Även fast jag vet, eller inte vet, jag vet ju inte. Jag tror jag vet vem som kommer att vinna, men jag väntar med att lägga den just nu. Psst, han tror på Jones. Exakt. Alex, lyssna, du och jag. Lyssna inte på han. Nej, men med det sagt så har vi faktiskt gått igenom alla våra punkter för detta pilotavsnittet av Nachos och MMA. Vi hoppas att ni där hemma tyckte om det och att ni åt några goda nachos. Och seriöst, ni borde fan testa den här chipotle-salsan. Alltså, den är jättestark. Kessabor. Alltså, skitgod. Nej, men om ni har några kommentarer, förbättringsförslag, vad som helst, skriv dem i kommentarsfältet nedan. Vi kommer fortsätta med ännu mer större produktion inför framtida avsnitt med lite gäster och så vidare. Och ja, med det så tackar jag för mig. Jag tackar för mig med. Och vi ses nästa gång. Ha det bra. Peace. Ciao.